Okej, sista uppgiften i den här avsnittet då. Två linjer L och M skär varandra i punkten 4 och 3. Okej, så ska vi skriva den. Den punkten är 4 och 3. Enligt bilden. Bestäm den gula triangelns area i enheter AI. Areaenheter AI. Okej. Så den här punkten betyder att det är 0 och 0. Och den här punkten är, som ni ser där, 3. 0 och 3. Okej. Och så bestämmer vi i A har vi basen som är 3. Area är lika med basen gånger höjden genom 2. Så har vi basen är 3. Höjden är ju den här, x på den här. Den här är ju 4, så det måste vara höjden är 4 genom 2. Så om jag skulle dividera den så har vi 2, så har vi 6. Areaenheter heter det. B. Vilken ekvation har linje L? Linje L ju, det är ju y är lika med. Den är parallell med x-axeln, det betyder vi har inget k, den låter inte sig, eller k är lika med 0, men vi har y är lika med 3. C, vilken ekvation har linje m? Så har vi, skulle vi ha k-värde är ju förändring i y genom förändring i x. Så vi ska titta. Från 3, 3, minus 0, och sen har vi 4 minus 0 också. Så har vi 3 fjärdedelar. Y är lika med 3 fjärdedelar x. Vi har inget m, därför den går igenom origo. Och sen vi har d. Beräkna längden av triangelns hypotenusa. Och då har vi, hur kan vi beräkna den? Då har vi Pythagoras sats. Hoppas att du kommer ihåg det från nian. Eller från ettan kanske, jag vet inte. När du har tagit Pythagoras sats betyder så här. C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Du kommer att jobba mycket om den här i kapitel 3 tror jag. Okej, så har vi. Om vi tittar på, om vi kallar den för C. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med. Den här sidan är 3. Så har vi 3 upphöjt till 2. Och därmed den här sidan är 4. Så har vi 4 upphöjt till 2. Så C upphöjt till 2 är lika med 9 och därmed 16. Så C upphöjt till 2 är lika med 25. Där vi roten ur av båda, därför den kvadrat. Så C är lika med 5. Längdenheter, säger man då, LE.